har ni sett det här? Dagens agenda. Miljö. Fast ska du lilla gula ikväll eller Torbjörn? Ja, fast det är utsålt sen länge du. Guns N' Roses. Vadå miljömål? Vi har väl inga miljömål. Man kan ju ta en konferensanläggning utan wifi. Nej, nej det kan man. Nej, det kommer. Nej, men det har vi inte. Utan vi har wifi. Det är bara det att vi kan svara lite grann ibland. Men Ingla, vi löser det. Roger, stopp. Tack. Gå och fixa internet. Igen? Ja. Men driver du? Spring nu, snälla. Ja.